Uppgift nummer 6. Förenkla så långt som möjligt. Okej, jag vill göra det. Så om vi multiplicerar den med den så har vi 2x upphöjt till 2. Sen den med den så har vi negativ 3x. Sen vi har den här. Negativ 2. Multiplicerar med den där. Inuti är negativ 4x. Nej, förlåt. Det såg jag inte. Den här. Jag såg inte den här. Upphöjt till 2. Okej, ska jag titta på upphöjt till 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Sen har vi negativ 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med 2x. Och sen adderar med 9. Eller 3 upphöjt till 2. Förenklar vi så har vi 2x upphöjt till 2 minus 3x minus 2 multiplicerar med 4x upphöjt till 2 minus 2 gånger 4 är 12x plus 9. Då har vi 2x upphöjt till 2 minus 3x minus 4x upphöjt till 8x, förlåt. 8x upphöjt till 2, den gånger den nu och den gånger den. Plus 24x. Sen den. Minus 18. Förenklar vi ännu mer. Så får vi. Negativ 6x upphöjt till 2. Den och den nu. Sen har vi negativ 24. Minus 21x. Nej, plus 21x. Minus 18.